Här nere kan det vara rådjur. Vinda. Oj, hopp och lek. Hopp och lek. Ja, hopp och lek. Hopp och lek. Brukar han jaga vanten? Ja. Nu vill jag inte säga. Vänta lite. Vinja! Jim, där. Är du beredd? Ja, jag är beredd. Han märker att du har godis i fickan. Ja, jag har mina godis. Ring dig, ring dig. Ring dig. Kom nu. Var det minnet på att jag känner upp?